Men vänta nu. Thank you.
Tack så hemskt mycket. Nu tar vi igen då, en dans till då. Ni är välkomna. Det ska låta mycket fina. Det ska låta mycket.
Om 10 minuter så ska vi göra en prolapsutskrivning då. Innan dess så ska vi fortsätta våra program. Vi har inte kallat arbete, men vi har ett fantastiskt projekt på gång. Om ni har tittat på utställningen så är det Hoppets Allians som är här. Och för 2 dagar sedan så fick vi 400 000 från Göteborgs kommun. Kan jag via kommunalrådet få tacka för de pengarna? Ja, gör det. Ni kommer få stor utdelning på dem, kan jag meddela. För vad vi ska göra tillsammans här nu, det är att ta oss an den kriminalitet som har funnits i området. Och vi kommer också att se till att ett antal avhoppare som finns i vår omgivning här, 8 stycken bestämt, kommer vi att jobba väldigt mycket med. Och de vi kommer att samarbeta med, det är bland annat Röda Korset och Malin som är här. Och Samspelet IFK. Kenneth som... Jag såg dig inte, Kenneth. Men kan inte ni komma fram lite grann så kan vi börja prata lite. För att... Jag har en liten spökröst här. Och Kojo som står där, han är också med för att vara trygg. Men jag ska inte prata med dig just nu, utan jag tänkte ta hit Ahmed. Som just har fått ett jobb. Nämligen, han blir anställd på de pengar som vi har fått. Vi anställde 2 stycken av de ungdomar som har hoppat av kriminella igen. De är mer än väl skickade att göra det jobb som vi ska göra här. För vi pratar hela tiden om upplevd verklighet. Alltså att vi vet vad det handlar om. Vi bor här, det är våra ungdomar. Det är föräldrarna här uppe som har mobiliserat och sagt att vi måste göra någonting. Och då är vi så himla glada över att ha fått ett antal kamrater med i det här. Inte bara kamraterna då, Kenneth, utan Samspelet och alla de aktörerna som finns där. Du kan väl berätta lite grann om du ser på vilka möjligheter ni har att stötta upp. Vi har ju skrivit lite grann i vår ansökan. Men hur ser du på det? Berätta. Ja, i mångt och mycket så är det ju det som Roger har sagt redan. Samspel, kan jag berätta lite grann om Samspelet då? Samspelet är en avdelning inom IFK Göteborg som bara riktar sig mot samhällsinsatser till 100%. Och ja, vi är väl bland de främsta eller första i landet som idrottsgrupp som har en sån avdelning. Och det är vi naturligtvis väldigt, väldigt stolta för. Och där har vi en hel del engagemang och projekt i där ett av de allra största och långsiktiga projekten absolut är Hoppets Allians och samarbetet med NUF. Och där vi då framförallt står för, det är ju fotbollen, det där vi kommer ifrån, det där vi kan. Det där vi har hjälpt till med genom åren, genom Roger och Sonny bland annat här. Och det kommer vi fortsätta att göra också, stötta fotbollsföreningen i NUF och fotbollsarbetet i NUF också. För att vi är övertygade om att det finns väldigt, väldigt mycket gott inom fotbollen som man kan få med sig ut genom livet. Det har jag fått. Man kan säga att nästan all min kunskap kommer från fotboll någonstans. I att hur man samarbetar, hur man tar ansvar för sig själv och inför andra. Och också ger en stor självsäkerhet och en riktig självbild som är väldigt viktig att ha. Men sen så samarbetar Samspelet med partners i sig också som är med och stöttar alla utav Samspelets projekt och engagemang. Och där bland de partners försöker vi naturligtvis också hitta lösningar och samarbeten ut här i Biskopsgården också.
För att det finns ett stort intresse utöver hur det ser ut här i Biskopsgården och på många andra ställen i Göteborg också. Så att vi hoppas och tror och är övertygade om att vi kommer att ha många samarbeten med, genom våra partners också, och där kan vi leda till precis vad som helst också. Kanske praktikplatser och många andra bra projekt och engagemang också. Ja, någonstans här hamnar vi, men framförallt ja, jag vill tacka för att få komma hit idag. Det var otroligt roligt att vara här och se det här arbetet som har förts genom de här 15 åren. Och sen har vi en enormt god känsla i kroppen också efter den här dansen. Det var riktigt skönt och härligt. Bra, tack för mig! Båda gott. Eller Kenneth. Eller Kenneth. Kan inte ni hitta ett gemensamt? Det här med partners och att de är nyfikna på vad som sker här. Nyfikna på förorten, det vet vi ju. Och därför vill jag uppmärksamma ett av våra andra projekt. Vi har alltså fått pengar från Allmänna arvsfonden för att utveckla tre olika projekt. Jag har pratat om det här med våra ögon, alltså att vi själva beskriver verkligheten här uppe. Och därför har vi folk som filmar, eller hur? Att där, ja, där är en av de deltagarna i den gruppen. Men vi har också en grupp där vi ska utveckla metoder för studiebesök och kunskap om förorten. Alltså, helt enkelt. Och då hoppas jag att ni är med och utvecklar det, för det är dina... Det är dina olika kamrater som ska vara målgruppen för de här studiebesöksverksamheten. Så det tycker vi är jättespännande. Och Sofia Kasu som står där borta och räcker upp handen nu kommer vara handledare för den gruppen. Med många deltagare här. Malin, Röda Korset, som är våra gamla kamrater. Eller hur? För att ni håller på med läxhjälpen som ju är jätteviktig, och det är därför en egen lokal är så väldigt viktig också. Att vi kan ha läxhjälp. Nu fick jag inte upp här betyget för skolan, Fumilaskolan, men det är en skola som behöver väldigt mycket stöd i form av externa resurser så att säga. Eller rätt sagt, barnen behöver det. Skolan står ju där den står. Och ni har läxhjälp här. Är det två eller tre dagar i veckan? Två igång. Och lokalen är alldeles för trång, det vet vi. Men nu ska ni vara med också i Hoppets Allians. Och där har ju ni speciella resurser och kompetenser som vi behöver. Kan du säga något kort? Ska jag bära barnet eller? Du klarar? Om du mixar fint, går det jättebra. Som sagt, Malin jobbar på Röda Korset. Det här är lilla Josef. Han vill gärna hänga på mamma. Röda Korset betyder ju väldigt mycket social verksamhet runt om i Sverige, men också internationellt. Det vi också har utöver det sociala är ett hälsoperspektiv. Där vi bland annat har 5 stycken olika kris- och traumacenter som finns runt om i Sverige. Och vår input framförallt i det här projektet, det är just kompetensen som vi har där med samtalsstödjare, terapeuter, psykologer som kan vara en resurs för föräldrar som är oroliga eller som har erfarenheter som de vill dela med sig. Ibland så kan man behöva prata mest bara för att visa och se att det är andra som har liknande erfarenheter om man inte känner sig så ensam i det. Men det ska också kunna vara en resurs för de här personerna då som är målgruppen i projektet. Så det är den inputen vi har i det här. Men sen så jobbar vi som sagt också med läxhjälp, och vi har startat en liten tapper grupp med träna svenska. Det är kvinnor som kommer och tränar svenska. Vi hoppas kunna utveckla det under våren. Utefter önskemålet från kvinnorna. Får vi se var vi landar. Det verkar väldigt spännande. Härligt att höra. Jag kan stå längre. Berätta mer. Ja, ställ en fråga. Ja, men tack så långt. Men du berörde också det väldigt viktiga att de ungdomar vi pratar om nu, avhopparna och andra, får det stöd och det engagemang som de måste ha för att komma vidare i livet. Och det är det vi satsar på. De 8 avhopparna och deras familjer. Och tack
för det, Malin. Någon som inte var här, det var... Ja, just en applåd, tycker jag. Martin Johansson från KRIS skulle varit här också. Det är också en väldigt viktig aktör. För inte minst, höll jag på att säga, för att han känner Ahmed. Var är du, Ahmed? Där. Ahmed har just fått ett jobb. Ett av de första, tror jag. Eller? Är det ditt första jobb? Nej. Nej? Berätta om ditt viktigaste jobb i alla fall. Ditt viktigaste jobb? Nu har du nu en neutral ungdomsförening. Ja, berätta lite grann hur du känner. Hej, mitt namn är Ahmed och jag rekommenderar allihopa. Idag så är jag ungdomsledare för neutrala ungdomsföreningen. Jag har levt ett annorlunda liv innan. Jag har varit gängmedlem. Och idag så är jag glad för att jag lever ett annorlunda liv. Vi måste ha... Och jag vet inte vad jag ska säga. ja. Jag är tacksam. Jag är tacksam för det här livet. Och jag är bra förebild för de yngre i området. Och jag önskar att de kan ta ett annat också. Tack. Amen är alltså en av de två personer med liknande bakgrund som vi då kan anställa. Och ja, viktigaste jobb, sa jag, Amen. Jag vet att du har jobbat aktivt i föreningen här hela hösten på ett jättefint sätt. Ja, vill ni veta mer om Hoppets Allians så kan jag skicka ut projektbeskrivningen. Men vi återkommer med resultat att rapportera. Då vill jag vänta med till kommunalrådet i första hand. Att det kommer, det också. Så vi är väldigt, väldigt glada över det här. Och med den här satsningen också, att föräldrar och hela lokalsamhället här får chansen att stötta upp kring de egna ungdomarna. Ja, det var det. Nu får ni mingla och ha det trevligt. Yeah.
Thank you.
Jag gick dem in i konomathuset då, eller deras hus. Och så här sitter man i fallet och kommer och tittar. Så att ingen soffor, ingen sån här madrass. Det räcker gott med det här de har. Och det är att brudgummen har sån här klädelse. Och så såg ni att det är viktigt med... Det är viktigt med fina kläder och samtidigt att man visar att man är mannen är stark och har en med sig en sån här en sån här käpp och visa att han är värd kvinnan. Och då har han betalat sina 100 kameror. Så att efter det så lämnar man bröllopet då. Så, efter en vecka så försöker man igen och se hur de har. Och kanske då äter man ett annat mat också. Men under den tiden då, så visar man lite mer gratulerar under kanske en natt. Och hoppas man att de vill lite då. Och det här som jag har sagt för det är en sån här lite normalt hus då, men det är ett annat sätt att bygga här i Sverige. Med de som vaktar kamelerna har de vet att det finns inget kanske återvinning, så de har alltid med sig en sån här klädelse, så att ifall om de ska liksom övernatta någonstans så har de med sig en sån här locka då. Ja, du får gärna kalla. Ni kan ju fortsätta att hylla samtidigt som ni kan kanske och se vilken värdesaker har du berättat om. I'm not going to be able to do that.
Thank you.
Yeah.
Jag kan inte ha musiken på i bakgrunden. Jag är så imponerad över folk som kan få in så här. Jag är glad att du står på andra sidan. Även om man kan vara lite jobbigt att få över den här sidan ibland. Men, men då ska man i alla fall inte göra något tekniskt. Du är kommunalråd här för kultursidan. Vilken passning finns det då till de här somaliska föreningarna? Jag är kommunalråd för kultursidan. Och de delarna går ju ofta ihop, som vi kan se. Det finns många kopplingar där man kan använda kulturen och fritidsdelen som en del av integrationsarbetet. Utan att man tänker på att integrationsarbetet när människor möts. Den här föreningen som firar idag då, 15-årsjubileum, det är ju ganska lång tid för en förening. Och man tänker att det har funnits så många som åter i Sverige många år dessutom. Men hur ser samarbetet ut mellan kommunen och den somaliska föreningen i så? Ja, jag skulle säga att det håller på att bli bättre och bättre om man ska se någon generell bild. Där finns det ju kontakter som varit bra tidigare och sådär. Men jag skulle säga att vi har en utökad, klart utökad dialog nu. Och där vi framförallt jobbar tillsammans för att se hur vi kan förbereda för den större invandringen som kommer de närmaste 2 åren. Och det är många föreningar, svensk-somaliska föreningar, som är jätteintresserade av aktivt deltagande i det arbetet och har många lösningar också på hur man ska arbeta på ett bättre sätt än riktigt. Och det tror jag verkligen man måste göra tillsammans och inifrån föreningar. Vad är det som ligger närmast i hans där? Jag tänker på anhörighetsinvandrare och så. Ja. Är det det som är mest aktuellt? Ja, det är väl den frågan som är mest aktuell. Och det har ju kommunen, vi har ju ett ansvar i förskolan och skolan när det gäller till viss del boendefrågan, i alla fall att försöka hitta lösningar för de som är allra mest utsatta och utsatta på lösningar. Men sen är det egentligen att hitta ett sätt att samarbeta och att arbeta med vår egen personal, stavspeka befolkningen. Alltså, vi har många somalier anställda i Göteborgs stad, men det kan vara mycket fler, så det är ju många kronor till det.
på att hitta knutpunkter mellan frivilligsektorn och kommunen idag. Och där är det den här gruppen som är viktig kanske för att man kan funka som brobyggare. Min mamma, hon bor i Mästergrupp, så så var de vissa tider ändå korta personer i lägenhet. Och idag är det likadant här. Det är ett tomtbord. Ja, utmaningen är ju egentligen att bygga mer bostäder. Och det är ju alla grupper. Där är det ju inga problem oavsett vilken grupp man pratar om. Men när man i detta fallet kommer direkt till Sverige när någon medlem finns här som företagare så mycket kommer nu, vilket är jättebra. För man kan inte utnyttja sig på en ny plats om man inte står hela sektorn här. Så att det är jättebra tips att kunna hända. Då behöver vi alltså med hitta på de befintliga lägenheterna som vi har. Och där har vi i kommunen ett nytt avtal mellan Framtidskoncernen och Göteborgs stad. Där de avsätter ytterligare en del lägenheter som inte går in via ordinarie bostadsmarknad. Och som vi behöver använda till sociala så vi kan hjälpa till gruppen även när det är nyanlända. Det står ju i visionen på bostadsföretaget att de ska ta en social hänsyn och jobba med de här frågorna. Hur jobbar man aktivt med de här frågorna? Jag skulle säga att de jobbar rätt bra med det på så sätt att de både försöker hålla ett gott bostadsbestånd, försöker nyinvestera, och det är ju liksom grunduppdraget och det är ett socialt uppdrag. Sen så arbetar ju våra bostadsbolag så att det går lära dem utgående som finns i området där man har arbetsplatser genom upphandlingar man gör. Många av bostadsbolagen arbetar med utgångspunkter som man finansierar som gör ytterligare turer. Man arbetar med att anställa lokaler och boende unga. Så man jobbar på väldigt många olika sätt. Jag skulle säga att allmänheten tar i en väldigt stor grad ett större steg där än vad privata bostadsbolag gör. Man kan ju gå ut när man gör upphandlingar av kommunala tjänster. Det ska upphandlas av lokala företagare i förorten. Ja, det har vi egentligen gjort genom att i vår budget så har vi ett av de prioriterade målen att sociala hänsyn i upphandlingar och tjänster ska öka. Och när det gäller bostadsföretagen då, så är det just att se till att personer som står långt från arbetsmarknaden, att man möjliggör arbetsplatser, praktikplatser, när man gör upphandlingar av byggtjänster och liknande. Så det är precis det jag har försökt att göra. Gårdfuskbostäder har gjort det i systemet i rätt många år. Andra bostadsföretag har inte gjort det så mycket. Sen försöker vi även få in andra kommunala bolag och förvaltning, för det är en nyckel vi kan använda. Jag får fråga också samtidigt här om kinesiska muren och den fastigheten. Ja. Den skulle ju bli för dyr att renovera till bostadsändamål, men istället så tänker man att man ska ha kreativa entreprenörer och konstnärer. Vad är det som gör att just den typen av grupper passar i Göteborg? Eller i de byggnaderna? Ja, det är väl så att det skulle kunna funka för fler, men man kan säga att det vi gör är att ta det för verksamheter, att inte bygga om till lägenheter, för det blir så dyrt att det blir inte värt. Så verksamheter blir som behovet tillgodose. Och då ser vi att då är det kultur och konstnärskreativ och en del småföretag och sånt som kanske är uppstartsskedet inte bär sig själv ekonomiskt. Och då försöker vi hitta ett sätt nu genom uppdraget till HIGA att se om man kan använda det. Det är också så pass centralt att se att det är ja, det som är knutpunkt. Så finns ju konstepidemin här som ser ut som jag känner spontant med att min bror var med och bildade. Att man skulle kunna hitta ett samarbete med de redan befintliga institutionerna som har samma verksamhet. Och dra nytta av deras kunskaper. Det hoppas jag verkligen. Och jag tror att alltså, både konstepidemin och Röda Sten har ju god samarbete mellan kulturförvaltningens lagerhuset där det finns samverkan mellan ungdomens kulturverksamhet är kopplat till förlagen och kopplingar till det. Så tror man kan mycket väl se dem på olika delar i ett nätverk. Och dessutom kan jag tänka mig att det kommer säkert vara en del från konceptet som kanske vill testa den nya kinesiska muren och arbeta utifrån den basen istället. Och så med konceptet är en jättetillgång och där har vi utökat stödet rätt kraftigt nu inför kommande år på kulturnämnden, för vi vet om att det har funnits till utmaningar. Det finns ju också i diskussioner om nya broar i Göteborg. Jag tänker upp att man ska kunna utnyttja broarna och göra dem som är kulturella. Man kan gå, det finns shopping och sånt där. Det finns ju massa bra exempel på det.
men även bron blir en upplevelse. Ja. Och en av de första upplevelserna vi har fått höra nu i veckan här är ju namnet på den. Vad kommer det bli för någonting? Ja, jag skulle säga det blir ju då, tycker jag dessvärre, men det blir Hisingsbron. Och den går ju till Hisingen, och det är korrekt. Och Hisingen är en jättetillgång i Göteborg. Jag skulle önska att det var bron var lite mer kopplat till var den startade och slutade. Så att jag skulle gärna sätta Guldbergsbron eller Ringbron. Men det blir Hisingsbron. Och det viktiga är att bron blir av och det är mycket kollektivtrafik som ska köra på den. Och sen håller jag med om att skulle det vara jättegott att ha fler broar där man kan cykla och där man kan ha lite verksamheter som är gott. Det fanns ju inte alltid bara att försöka behålla Götaälvsbron, den nuvarande, även efter den andra står på plats. Och om man kunde göra en grön bro och aktivitetsbro på den och så. Men det verkar som att skicket inte är tillräckligt bra för att kunna behålla den så. Men jag håller med dig, broar är ju också symboliskt en viktig bit. Det är en spännande tid. Så det är här i Biskopsgården och hela Göteborg. Tack så mycket. Man är det många bollar i luften. Men det är så roligt. Det händer ju så mycket. Ja, gör det. Det måste kontakta